Ja, kära ni. Så var vi igång igen då. I världens, genom tiderna, största folkbildningsprojekt. Konstigt det där, hur det kan bli alltså. Ja, det är lättare att andas nu tycker jag här. Ja, det har blivit mer syre i luften på något vis. Det är det väl. Ja. Det här folkbildningsprojektet bygger på en amerikansk stingoperation. Vi har tagit upp det vid ett tillfälle tidigare, minst så. Ja, det händer grejer. Jag undrar om den här veckan blir mer dramatisk än den föregående. Vet du vad tror ni? Ja, det tror ni också. Ja, mina vänner. Vi skriver den 22 i 8 2022 och då är det som alltid när nya veckor tar sin början. Då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det här är speciellt. Det är mycket, mycket, mycket speciellt. Och jag tror att optiken börjar bli lite mer tydlig faktiskt. Eller man kan väl säga så här att översignaleringen är så pinsamt jävla uppenbar att det är fullkomligt häpnadsväckande att inte hela landet är på fötter. Mm. Är det konstigt det där? Mycket konstigt här. Den amerikanska konstitutionen hänger liksom ovanpå allting på något vis. Märkligt, märkligt, märkligt det här. Hur kan det bli med allting egentligen? Hur kan det bli med allting egentligen? Ja, faktiskt. Det kan bara bli på ett sätt. Och det vet vi. Och det har vi vetat väldigt, väldigt länge. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Ni är spetsen på planeten i den här frågan. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska som alltid ha ett tack för att ni fördjupar er och att ni kliver vidare. Nivån är oändligt mycket högre än tidigare. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se är en bra grej. Alltså det är många som har uppfattat det och det här är fantastiskt att få uppleva tillsammans med er. Och ni ska som vanligt ha ett tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och tack för att ni faktiskt engagerar er i de här underbloggarna lite grann. Alltså, det är väldigt, väldigt bra att göra. Och speciellt när det gäller att få in nya människor i de här sammanhangen. Jag är och förblir ju lite sådär eljest i många ögon och så kommer det att förbli ett tag till också. Och det är meningen att det ska vara så faktiskt. Man måste vara beredd att ta smällarna också, så är det. Ja, ni är fantastiska i allt ni gör. Ni är den förändring vi vill se i vår omvärld och det betyder allting. Amerikanerna måste använda sig av, ja, så att säga, en reflexiv kontrollmetod som är anpassad till det psykosociala klimatet i USA. Och det finns liksom ingenting att spela om i den delen. Det här går inte att ro på. Den här globala djupa staten, den går liksom inte att ro på om man inte gör det koordinerat mellan länder. Och tog man bort den bara i USA till exempel, då skulle den växa tillbaka in i USA på nolltid från Kina. Och tar man bort den i Kina bara, ja, med västerländsk påverkan så att säga, så tar det ingen tid alls så är den tillbaka in igen eftersom resten finns kvar, va. Så det här måste ske mot speciella noder. Ja, nodpunkter där det går samman. Så måste det vara, ja. Och vi börjar väl lite lätt då utomlands. För allt
är ju ett i det här. Inte minst när det handlar om globalister, kan vi väl säga. Dagens Optik levererar. Ja, domstolar för misstänkta krigsförbrytare, avskyvärda uppvisningsrättegångar, ukrainska trupper, alltså bataljoner och nynazister och allt möjligt. Zelensky varnar för att ställa nynazisterna inför rätta. Ja, hur fan skulle det se ut då? Om det blev liksom en... Eller om det blir sådana rättegångar som där det finns tekniska belägg för olika saker. Låt oss tänka nu, skulle geofencing kunna vara en sån grej, liksom det här med spatialdata, skulle det kunna vara en del, utgöra en del av de underlag som styrker den rättsliga grunden för att man har väckt talan mot de här individerna, skulle det kunna vara så? Men vad har svenska medier och politiker då gjort då, tror jag? Mm. Florera rykten. Inne i statsförvaltningen. Om att allt inte har gått rätt till. Noga räknat. Inte alls har gått rätt till. Under, ja, faktiskt all tid som går att mäta i statsförvaltningssammanhang. Och vips! Då hamnade vi i Indien. Aha. Så pass alltså. Ja. Och ja, Ryssland kommer att inte få några samtal om de här Azovkrigarna åtalas i Donbass, det säger den ryske presidenten Zelensky alltså. Det kommer inte att bli några fredssamtal alltså, om tillfångatagna ukrainska nynazister, säger han också, utsätts för en showprocess, har landets president Vladimir Zelensky hävdat. Det där är ju speciellt alltså. Den här specialoperationen som går ut på att avlägsna all sån här institutionaliserad korruption och i möjligaste mån rätta till alla missförhållanden som råder i det här. Man kanske banar lite väg för vad som komma skall i det här också. Ja, att Joe Biden vill ha krig till sista Ukraina, det vet vi ju liksom. Och anledningen till det, det, ja, det kan vi ju räkna ut om vi säger som så alltså. Och ja, märkligt alltså. Borde inte Biden vara glad då? Eller, nej, det, just det, det är ju Ryssland. Ja. Och man kommer att hålla de här rättegångarna mot de här militärerna som inte är några militärer, som är legoknäktar och därmed sorterar i en annan ordning när det gäller att begå brott mot mänskligheten. Man blir väl någonstans också legala mål för reguljär verksamhet. Annars kan ju vem som helst skicka in dem, menar jag. Det är speciellt alltså. Ja. Ja, det är ju en soppa utan like såklart. Och det måste det vara alltså. För det här är institutionaliserade korruptionen som finns globalt. Alltså som är skapad av de här globalisterna. Man kan ju tycka att det här skulle man kunna förstå när Eriksson i tid och otid mutar sådana som, ja, för all del, Gulnara Karimova, och även om det var Telia som var front för det då. Men vem har patenten egentligen? Vem har kontrollen? Vem har avlyssningsmöjligheterna? Eller var det var kanske Telias egna växlar som, ja, eller var det någon speciell, nej det var det inte, nej. Nej, men då så, då är det väl som det är liksom. Ja, den
speciella situationen i Ukraina. Vi har ju sagt att den ska komma i den här ordningen som det blir nu. Och det är ju som det är liksom. Det varken är eller blir på något annat sätt. Någonsin för övrigt. Ja, i lite mer söderut kan man säga så här. Nigerianska flottan har gripit ett norskt fartyg som stal råolja från Nigeria. Detta meddelar kontramiral Saidu Garba, skriver den lokala upplagan av Premium Times. Och man måste nästan ställa sig frågan, vad gör de här infödda egentligen alltså ens? Så där får de väl för fan inte göra, va? Det är ju helt otroligt alltså. De inkräktar på grunderna för demokratins existens helt enkelt. Ja, så kan man ju säga. Det är någonstans lite så här. Det blir nästan lite intellektuell lyteskomik av det här nu alltså. Och jag tror inte att den svenska befolkningen ska så att säga, ja, så att säga, framhäva sin stolthet över situationen. Om vi uttrycker oss lite hovsamt kanske det. Ja. Och man vägrade också att följa krav från nigerianska säkerhetsstyrkor på det här norska, ja, fartyget. Och man ringde till Piracy Reporting Center, som naturligtvis är som att ringa hem till morsan liksom. Nej, men det ska vi inte säga. Hon är nog bättre än så faktiskt. Men ja, man skulle kunna misstänka att det därmed namnges då att den här Piracy Reporting Center är någon form av institution som kanske inte alltid har helt deviationsfria kompasser, ens moraliska kompasser. Ja, det är lite komiskt alltså. Får man nog fan säga i det här läget alltså. Ja. En fräck handling av olydnad och myndigheterna av kaptenen på fartyget tvingade nigerianska flottan att uppmana till samarbete med grannlandet Ekvatorial Guinea. Ja. Och det guineanska landstigsfartyget Captain David skickades för att avlyssna och arrestera då folket på den här båten och så att ta den i beslag. Alltså, fartyget ligger för närvarande vid Luba ankarplats i Bioko Islands då, Ekvatorial Guinea, där landet genomför sin egen utredning medan vi väntar på diplomatiska förfaranden för överföringen av den nigerianska flottan. Är inte det lite latch det här alltså? Det var ju det där med Norge. Mm. Hur var det där ända bak? Jag vet inte om vi kommer så långt bak i den här tidslinjen nu idag. Det var några dagar sedan. Alltså. Men så jag tar upp det lite nu i alla fall. Då, det här med, hur var det nu då egentligen med den här norska inblandningen i olika saker? Verkar det vara liksom precis som att det här norsk hydro där. Att det hade massa konstigheter. Det var den här Birkeland där, va? Kärnvapen och kärnkraft och så. Det sitter ju ihop med det här övriga och det sitter ihop med Estland i det här. Vi ska försöka hinna ner lite i alla fall idag. Men vi får väl börja lite med det här med val då. Hur fungerar det där egentligen med röstlängderna och de här sakerna? Det är ju konstigt. Rösträkningen är ju helt central, då annars blir det ju liksom ingenting. Men för att kunna visa det här då så måste man ju så att säga fördjupa. Man kan inte sitta på ett kort där. Alltså. Och de här måste ju vara isolerade från varandra. Varje sån här fuskföreteelse då, som vi sa från början i det amerikanska valet då. Så de har ju naturligtvis fuskat på precis så många sätt det bara går. Så är det ju. Och det här har växt fram hela tiden. Här kan man snacka om att fisken ruttnar från huvudet. Verkligen, alltså verkligen, verkligen, verkligen. Och tänk på alla svenska politiker, vad mycket de pratar om det här. Men de kanske inte vet. De kanske tror att de... Ja. Fast de är ändå liksom, det verkar ju... I alla fall toppskiktet har någon form av känsla för hur man ska uttrycka sig för att ändå inte ljuga med det man säger. Nej, för det verkar de dra sig för. Ja. Och det här med röstboskap alltså.
Ja, det påverkar naturligtvis om man importerar en massa människor som snabbt ges rätten att rösta och som är beroende av vissa förutsättningar. Mm. Det är lite hållhaksvariant på det också, va? Skulle man kunna säga. Det skulle man faktiskt kunna säga, just det. Mm. Precis som politikerna, det hållhakar på dem också i väldigt, väldigt stor utsträckning. Mm. Och det här med att sälja sig, ja, det verkar ju inte så svårt. Ja, det är nästan som de budar med varann. De här som låter sig köpas, alltså politikerna. Ja. Det blir lägst bjudande. Någon kommer att säga 100 000 spänn liksom. Ja, jag vill ha gjort precis vad jag vill för dem. Vem tar det liksom? Nu är politikerna nere på 7 000 spänn eller något. Ge det till mig, ge det till mig, ge det till mig. Mm. Du vet, det finns på något vis en överefterfråga på människor som vill ge mutor. Konstigt det där. Men hur skulle det bli annars? I Axels hemland. Mm. Så är det. Konstigt det där med axlarna. Och stelna människor med åldern. Mm. Mm. Det finns bra människor som heter Axel också. Så är det ju. Mm, eller har funnits säkert också, så vi inte ber med det. Ja, ja, därmed inte Oxenstierna i alla fall så där. Och hur fungerar det där med röstlängd och röstbokskap? Ja, det kan man ju säga. Det kanske fungerar för den som kontrollerar räkningen då, och de som klassas som boskap, det vill säga alla andra då. Ja, då fungerar det inte alls. Och det kan vara lite surt kanske att upptäcka nu ens. Ja, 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 ja. Och det här är ju liksom, ja, det här med vaxet, ja, och ja, det här med militären är speciellt. I USA är det speciellt, alltså. Det är, mm, det här är speciellt. Och allt vad det här nu är med vaxet, det är ju sånt som med all säkerhet kommer att bli föremål för rättslig prövning i så mått då. Så att ge sig ut på massa vildsinta spekulationer hit eller dit, det är, ja, så att säga, det är ju vad det är liksom. Det gick ju så långt så att det blir så att det kommer att bli rättsliga prövningar i den delen. Och sen hur mycket ytterligare som finns inbyggt i den parametern av den totala utvecklingen, det återstår väl att se alltså. Det kan inte vi veta. Så. Och ja, det blir ju i alla fall vad det blir. Så det går varken snabbare eller långsammare för den sakens skull. Och det börjar bli helt sjukt med den här översignaleringen. Det är bara så. Alltså det allmänna medvetandet i det här landet är ärligt talat, det är ytterst tveksamt om den här befolkningens medvetande är moget för något som helst ansvar värt namnet. Ska alla ens få rösta efter att ha gått på det här så länge utan att säga ifrån? Ska man anses som tillräknelig då? Eller? När har man så att säga förbrukat sin rätt och måste börja om? Ja, hur är det här egentligen? Hur ska vi se på det där? Det måste man tänka på. Och tro någonting så jävla supersmart liksom. Som att bilda nya partier och de här grejerna. Innan vi hanterat vårt röstsystem, vårt valsystem i det här. Som lustigt nog ligger hos den inte alls överhuvudtaget någonsin politiserade svenska skattemyndigheten. Men kom igen nu. Det är väl ändå inte så där som man, känns ju som att någon har ju tänkt till här alltså. Är det optik eller är det inte optik? Ja, jag vet inte. Men SCB köper över då finanspolisen Niklas Lund alltså. Och ja,
Han ska bygga upp en ny underrättelseavdelning inom SEB alltså. Och jag har begränsat min tillgång till polisens system, säger Niklas Lund, och har inga fingrar på en hand bakom ryggen som är korsade då, då. Det har han inte. Nej. Och försäkrar att han inte kommer läcka uppgifter till konkurrenterna. Men vänta här nu. Finanspolisen. Vad har han tagit för några stora gangsters då? Mm. Alltså den finanspolisen kan inte med någon större möjlighet i alla fall vara någonting annat än antingen rätt så imbecill då, eller så är han faktiskt rätt så korrumperad. Det handlar väl inte om så mycket annat? Nej, jag tror inte det, va? Det tror jag inte. Mm. Han har i vart fall inte jobbat arslet av sig för att fälla alla de här som inte blir fällda i det svenska rättssystemet. Nej. Eller har han jobbat i motvind och hamnat där, och då är ingen som har han kom in där utan att vara kontrollerad. Och nu hamnar han på SCB. Som inte har några kopplingar till några globalister alls. Jaha. Ja, men så kan det ju bli också. Och det kan också vara så att det inte kan bli så. I en värld som är något lite bättre än den här världen. Mm. Vi har nog hamnat där vi har hamnat av en anledning, känns det som. Ja, ja. Och det är inte den anledningen, inte den svenska befolkningen har jobbat av sig sitt arsle i att hålla sig upplysta, medvetet, medvetna i det här. Är det inte? Nej. Ja. Och ett litet exportberoende land som plötsligt blir paria på den globala marknaden. Det måste ju bli någon form av fallande efterfråga på det landets valuta. Det måste det väl bli då? Ja. Mm. Det måste det bli då, ja. Mm. Ja, oljepriset är ju högt för all del alltså. Eller hur är det här egentligen? Om oljepriset sjunker och man har skylt på. Men det kan ju vara så också då liksom att oljan faktiskt går upp. Även om det måste in, det blir inflation på överallt alltså, även i USA, så det är sådär alltså. Men ja, de har ju dollarn hemma liksom. Men och, drivmedel blir ändå i alla fall dyrare då. Det är ju konstigt. Mm. Men vissa effekter skulle man nog kunna säga att dollarn blir dyrare här så att säga. Då blir inköpet av råoljeprodukten så att säga dyrare också då kanske. Mm, i och med att man måste handla det där i dollar. Ja, men det beror inte så mycket på inflation alltså. Nej, det gör ju inte det. Nej, just det. Det gör ju inte det alltså. Mm. Man ska kanske inte lagt alla äggen i samma korg på det här viset genom, under alla tider. Någon kanske borde så att säga ha tänkt lite grann på att vad fan om det skiter sig för Investor då? Vi har ju inte bevakning på dem 24/7 liksom. Hur fan ska vi veta liksom att de inte håller på med världens jävla skojarbransch? Och ärligt talat säger någon så här, min farfar eller min pappa, de... Då betedde de sig minsann på den tiden alltså, men de har nog blivit bättre, så vi kan nog vara lugna liksom, att ingen gör någonting. De blir åtalade lite här och där i och för sig då, så där. Och nu har till och med den amerikanska skattemyndigheten och det där jag vet inte, FOC där, Foreign Exchange Committee där alltså. Och justitiedepartementet har lagt sig i också, det amerikanska. Ja, konstigt. Men det hade säkert med dumt rum på att göra eller sådär tror jag. Ja, det kan man ju säga att det hade det nog faktiskt, fast inte på det sättet alltså. Nej. Ja. Det blir lite fel här nu på hela taget alltså. Det får man nog säga. Och ja, man får ta till alla medel nu för att väcka människor ur sin koma i komfortzonen. Alltså blir dollarn dyrare eller kronan som blir billigare rent? Då kan det vara så.
kanske en stor del av den svenska exporten sköts av de här globalisterna. Det är ju ett samband man skulle kunna ana alltså. Litet exportberoende land, okej, fine, då är vi med på det. Ja, vänta nu här. Globalister, det verkar beröra flera platser på jorden än den svenska platsen. Då. Mm. Men så verkar det väl då. Om man bara lyssnar på orden sådär. Behöver inte tänka så mycket utan bara lyssna på orden. Ja. Mm. Det är lite lustigt, är det inte det? Mm. Jaha, priset på 95-oktan bensin höjs med 20 öre till 20,08 per liter då. Medan dieselpriset höjs med 30 öre till 25,21 då per liter. Och det visar prislistor på Preems, OKQ8 och Circle K's hemsidor. Mm. Det där är lite speciellt alltså. Och förutom av skatter och krav på inblandning av biodrivmedel påverkas priserna på fossila bränslen, bland annat av råoljepriset, valutaeffekter samt kostnaden för lager och transport. Och det är ju inte osant alltså. Men vad beror de i sin tur på då? Det räcker ju inte att lära sig det där utan till. Det ger ju ingen förståelse alls. Man måste ju förstå vad det är för någonting man lär sig. Varför påverkar då till exempel råoljepriset? Varför påverkar valutaeffekter? Och vad är det här lager och transport för någonting? Mm. Märkligt. Det är som det vore en riggad teater alltihopa. För att människor ska vakna. Det skulle kunna vara ett folkbildningsprojekt rent utav alltså, baserat på en stingoperation. Och att de här insatserna sker globalt, koordinerat av det gemensamma intresset att motverka den djupa staten. Skulle det kunna vara på så vis? Ja, man vet ju inte egentligen alltså. Mm. Månads prishöjning kommer samtidigt som råoljepriser på världsmarknaden backar, skriver man här alltså. Och medan dollarn klättrar några ören uppåt mot den svenska kronan, vänta här nu. Då går väl den här faktorn då liksom, ja vad ska man säga, råoljepriset går väl bort då liksom. Då är det någon form av valutaeffekt det här alltså. Och då är det ju valutamarknaden, det är helt säkert. Det handlar ju om den alltså, det är där handel med valutor sker på valutamarknaden. Det är också en grej som är konstig, för det verkar väldigt, väldigt svårt för väldigt, väldigt många att förstå liksom. Och det är ändå den största marknaden på jorden, så man, och det påverkar människor otroligt. Man skulle kunna misstänka att några egentligen borde ha intresse av att förstå lite grann av den delen, men jag vet inte vad det beror på. Det är kanske sport på tv. Mm. Bröd och skådespel menar du? Nej. Ja, men ja, som sagt, det är ju krångligt det där att begripa sådana där saker helt enkelt. Och ja, som sagt, för att folk ska komma ur den här koman i komfortzonen alltså, så måste det nog till lite grann. Det går inte, går tydligen inte. Alltså, jag framstår ju som visserligen rätt i sak, men alltså närmast fullkomligt naiv när det gäller tilltron till den svenska befolkningens medvetande. Ja, det här med 17 spänn för diesel. Det var sådär va. Det börjar bli en stund sen och lite över också sådär kan man säga. Ja. Mm. Det var ju 50% liksom. Ja. Ja. Men det är ju som det är liksom. Och inget annat. Och ja, det här med profilerad polis som dömdes för flera tjänstefel överklagar. Jag vet inte, det svenska rättsväsendet, ingår polisen där på något vis? Skulle den djupa staten vara så naiv verkligen att den lät bli att korrumpera poliser systematiskt? Är det någon som tror det på allvar? Visserligen tillsätter politikerna, rikspolischefer och sådär.
Och vi vet, det är ena delen. Den andra delen är så här, vi vet att fisken ruttnar från huvudet. Låt oss tänka länge nu här. Politikerna tillsätter rikspolischefen och fisken ruttnar från huvudet. Och kapten Klänning och GV satt grannar. Polishögskolan eller polisskolan. Ja, ja. Hur kan det här vara egentligen? Det är helt omöjligt att räkna ut ju. Det är svårt. Ja, så okej okay då. 17 spänn alltså. Det var liksom... öppnade nog käften innan där liksom. Nej, men så jag tänkte ändå. Men då får jag säga till mitt fromma i alla fall, får jag säga så här. Utvecklingspotentialen. Sverige har faktiskt en enorm chans att vi befinner oss åtminstone levande på samma planet. Och med tanke på tillståndet så måste man säga så här. Vi kan bli världsledande om vi bara gör lite grann alltså. Det här är rätt så illa. Men som sagt, det fantastiska i det är att vi har så att säga slutmålet framdestillerat. Vi har vetat under lång tid. Vi har kunnat gå andra vägar än vad andra har kunnat göra för att öka sin förståelse av omvärlden. Mm. Det är fantastiskt. Det måste jag säga. Nu är det jätteroligt. Och ja, det är som sagt vad det är det här. Och det här med brottsprovokationen, inte minst då i Sverige. Det har alltid varit vad det var. Och när det gick över styr så blev det lite så dålig stämning inom vissa sällskap, kan man säga, kretsar kan man säga. Så kan man också säga. Och ja, polisen är en politiserad verksamhet i allra högsta grad, vill jag säga. Mm. Borde poliser överhuvudtaget få rösta? Hur är det där egentligen? Militärer? Domare? Mm. Är det seriöst där? Ja visst, ja, vi har ju ingen sån här maktdelningsprincip i det här landet. Vi har ju något som heter folksuveränitetsprincip. Inte ens alltså befolkningssuveränitet. Sådär. Nej, utan vi har folk alltså. Som börjar var? Var slutar det någonstans? Hallå ja? Nej, som vanligt alltså. Ja, det är ju som det är, tragikomiskt alltså. Faktiskt. Och man säger nu så här, ökat cyberhot mot Sverige inför valet alltså. Och ja, vad ska jag säga om det alltså? Halledudarna då? Tänk om det inte blir något. Vad, då bidde det ju ingenting. Vad går åt för att väcka den svenska befolkningen? Samlingsregeringen, det är ju lite banalt, vad de har kört en gång förut och sådär också. Axel Persson Bramstorp där, han var 39, tror jag, 38. Ja, någonstans. Eller var det senare? Ah, ja. Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Axel Persson Bramstorp heter han. Ja, ni kan slå det. Så ni ser. Ja, och under... Det här är ju fantastiskt. Under svenska riksdagsvalet 2018 drabbades valmyndighetens sajt för en så kallad överbelastningsattack där angriparna avsiktligt överbelastade myndighetens webbsida för att försvåra användarnas åtkomst. Resultatet blev att sidan låg nere i flera timmar när rösträkningen pågick. Jaha. Nu nalkas det svenskt val igen och cybersäkerhetsexperterna tycks vara mer bekymrade än någonsin. Risken ökar alltid i samband med valår. Mm, det tror det var så, ja. Det är inte så lätt att påverka valen i andra sammanhang om man inte har då de här plattformarna som Twitter, Facebook och YouTube till exempel. Mm. Jag tror de blir förstatligade på något sätt det där alltså. Om de inte försvinner då. Jag tror det kan bli så. Alltså, ungefär som de här energibolagen. Det verkar liksom flagga. Eller som flaggas gör det ju inte. Utan, men det översignaleras på ett sätt som gör att snart måste till och med en svensk förstå att det här är ju någonting som är helt galet alltså. Helt snurrigt. Jaha. Och ja, Sverige blir ett betydligt mer intressant
mål då när det är valår. Och det säger Micke Westerlund som är IT-chef och säkerhetsexpert hos telekom- och dataföretaget Global Connect. Tidigare våra slogs Finlands webbplatser för Försvarsdepartementet och UD ut. Och i förra veckan drabbades finska riksdagen av ytterligare en cyberattack och en rysk hackergrupp var naturligtvis ansvarig för det här och tog på sig. Ja, oj. Det var ju grejer alltså. Ja, The Fuzzy Bears och vad de heter de där. De som avslöjas av CrowdStrike. Det där som, CrowdStrike är ju förresten Ericsson i en liten omstöpt form. Man, en liten sån under. Ja, men det var ju en tråkig historia. Ja. Det var ju de som gjorde revisionen på Hillary Clintons hackade DNC-system. Alltså. Ja. Så läckte de det. Ja. Jag har sett Richard, jag har aldrig funnits, så jag vet inte. Micke Westerlund, ja, vill inte uttala sig specifikt om det är just ryska hackare som svenska IT-säkerhetsexperter ser ökad risk för, men faktumet är att den globala positionen som Sverige nu intagit har förändrat saker och ting. Alltså, Sverige har mycket mer har varit mycket mer tillbakadraget tidigare, men nu sticker vi ut hakan och då är risken att vi blir utsatta för attacker. Vänta här nu, verka utan att synas, det verkar väl inte vara så smart att göra. Varför har vi inte gjort det tidigare? Det är väl nu menar jag, alltså, varför sticker vi ut hakan nu då? Hur kommer det sig? Är det för att folk ska se det här alltså och folk själva ska förstå? Kan det vara så? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Nej, faktiskt alltså. Det är, ja. Huruvida de svenska systemen är extra sköra eller om cyberattackerna blivit mer avancerade kan Mikael Westerlund inte svara på. Däremot menar han att Sverige har gjort sig känt för att ligga i den digitala utvecklingens framkant. Ibland anammar man ny teknik lite för blåögt. Ja, man kan säga så här. Det är ju någonting som svenskar är väldigt kända för i gemen alltså. Att vara blåögda då. På både det ena och andra sättet. Men att säga att FRA och de här myndigheterna som ska hålla reda på det. Men finns det inget sånt där Swedish Kings of Cyberwar? Något sånt liksom. Men varför liksom... Varför säger Julian Assange att Sverige är USAs främsta samarbetspartner i Europa? Och hur kan USA vara så in i helvete dumma i huvudet så de lägger den infrastrukturella kontrollen i knät på ett svenskt bolag? Som dessutom i tid och otid under utredning för en det ena än det andra. Men samtidigt så tror jag nog faktiskt att man har hållit igen på det där med offentliggörandet av vilken form av utredningsverksamhet som pågår och när. Det verkar precis som att de svenskarna fick reda på det så skulle den här verksamheten förändras tämligen omgående alltså. Verkar som svenska staten, alltså svenskarna och svenska befolkningen alltså. Och landet, alltså det, ja, de kan man inte tala om det för de springer och skvallrar liksom på något vis. Ja, konstigt faktiskt. Väldigt konstigt. Det måste vara lite utbrett det där med korruptionen. Man måste kunna säga så här att av världens mest korrumperade globalister enligt till och med alltså när det gått så långt så det måste publiceras i Transparency Internationals publikation om korruption alltså. Och samtidigt har man alltså en statsförvaltning som är väldigt, väldigt seriös och bra. Vars modell faktiskt infördes av Axel Oxenstierna. Och dessutom infördes den under den tid som var, alltså stormaktstiden. På alla andra ställen där man hade makt, eller hade skaffat sig makt. Det känns som att det var lite av själva principen bakom det där, va? Och så skyllde man naturligtvis på religion och ekonomi som anledning. Ja.
Religion och ekonomi som är delar av makten, ja. Ja, det kan man ju tänka sig. Ja, ja. Det är ju speciellt alltså. När ja, företag lägger stor del av sin IT-kompetens på produktutveckling så blir det på bekostnad av cybersäkerheten. Alltså, i Sverige är vi modiga och innovativa när vi utvecklar ny teknik. Men innan vi implementerar nya idéer så måste vi tänka på säkerheten alltså. Ja. Och varför har vi inte gjort det då? Känns det inte som att vi om några borde kunna det här då? Det är ju konstigt. Jaha. Och för myndigheterna är det en fråga om vad effekten kan bli av till exempel en otillgänglig kommunikationskanal under valdagen. Har man sett? Ja. Även om målet med attacken 18 inte var att påverka rösträkningen eller ta del av hemlig data, kan liknande händelser skapa stor osäkerhet och misstro för viktiga samhällsorgan. Det har han nog rätt i. Det har han nog rätt i. Vad är det han säger här egentligen? Ja. Därför menar Mikael Westerlund att vi måste bredda kunskapen om IT-säkerhetens betydelse och vad konsekvenserna av bristfälliga system kan bli. Alltså, jag vill inte ha en situation där människor inte har förtroende för vårt samhälles förmåga att skydda sig mot cyberattacker. Den kampen ska vi aldrig ge upp. Tänk om vi befinner oss i en enda stor cyberattack då. Ja, vi vet ju inte det här. Alltså. Ja, på tal om att förtjäna sin frihet. Så kan man ju säga faktiskt. Ja, och som sagt, det är som det är alltså. Fyra fartyg från de amerikanska flottan anlöpte de baltiska hamnarna i helgen alltså. Och det var då Kearsarge och som sagt... Hon ligger i Klaipeda i Litauen. Och så tänker vi på Harry Winter. Ja, det var Bojerud och någon till, va? Jag tror det. Ja, hoppas vi inte tar bara Bojerud så här. För ni ska kolla på något annat. Vi hamnar ändå. Och ja, som sagt, det är landstigningsfartyg, alltså sen sån här Arleigh Burke-klassens Paul Ignatius. Det där är konstigt alltså. Konstigt att de tre första fartygen representerar den amerikanska flottans amfibieanfallsgrupp som har opererat i Östersjön för första gången sedan början av augusti. Landstingsfartygen anlände till de baltiska ländernas hamnar efter en 2 veckor lång bilateral övning tillsammans med den finska försvarsmakten nära den finska skärgården och Hangöregionen. Vänta nu här alltså. Vad fan? Vad fan? Ljuset kommer ifrån öster i så fall, det måste man ju säga. Jaha. Men inte kan de väl vara så fräcka? Va? Vi som var så snälla när de var här. Ja, vad ska man säga? Inte det är lite lustigt så säg? Jaha. Ja. Vad ska de... Ja, men det blir ju dråpligt skulle det kunna bli i så fall, det måste man ju säga så här. Men, ja, jag vet inte jag. Och annars igen, det, ja, det är ju som sagt, det går att göra på fler sätt det där. Ja, vi kommer på besök igen alltså, om ni undrar för vi är på väg mot er. Vi ska bara hälsa på. Så kanske. Man kan tänka sig ett scenario. Hur det går, hur det blir, det är väl kanske lite sådär. Ja, det finns ju liksom rätt så stora... och en rätt stor handlingsfrihet alltså. I manövern just där alltså.
Nej, de ska inte springa i land i Baltikum där. Alltså, det ska, och sen anfalla Ryssland. Det kan vi utesluta alltså. Däremot så kan man ju höja tonen mot Ryssland i och med de här närvaron av de här då. Men det är inte dags för något invasionsföretag. Det är alldeles, alldeles säkert alltså. Trots att man övar flygning, ja, bombflygning mot mål i Sverige då. Ja, inte fan alltså. Vad det här håller på att ta vägen. Har jag fan ingen aning om. Det kan man säga sådär. Jaha, och då kan man ju tycka så här då. Nu jävlar, alltså, nu kommer ni alla, ni hajar ju det här. Men alltså, nu kommer det gå lättare att få alla andra att förstå det här. Alltså, okay. Geopolitisk exorcism, alltså. Det kan ju fan inte möjligtvis alltså, vara någonting annat än antiglobalistisk verksamhet. Eller? Geopolitisk exorcism, det måste väl ändå liksom vara mot den djupa staten verkande rakt av. Men ni kommer ihåg den här donnan som blev dödad då? Dogina. Hennes farsa heter Dogin. Och han är då en liksom någon form av, ja, vad ska vi kalla för, ledande tänkare i Kreml alltså. Och det är ju liksom som det är. Men, och hur det är med den här donnans salig hädangång tillåter jag mig att vara lite ja, men torr i liksom attityden då. Ja, försiktigt. Det är försiktigt trovärdigt det där. Kan jag säga att jag tycker. Ja. Och den här pappan då, Alexander Dugin, han säger så här nu på Telegram då att, eller rättare sagt, ja, någon annan har, han har skrivit under det här, så att, ja, det är väl någon som har vidare meddelat det här så att säga. Och tiden för sorg är över, och efter alla kommentarer som vi har sett från ja, de som vi har bedriver korståg emot då, så där, det är anledningen till varför den här typen av exorcism är alltså nödvändig. Och Ryssland är inte i krig med Ukraina. Ryssland driver ut djävulen ur Ukraina, och det är geopolitisk exorcism. Det säger alltså Alexander Dugin ett par dagar efter hans dotter har blivit dödad i ett attentat. Huruvida det är så eller inte, det spelar ingen roll. Men alla vet ju att vem Alexander Dugin är. På en sekund fick de reda på det nu. Eller när hon blev måltavla då. Verkar vara i, ja, alltså i det läget skulle man ju faktiskt nästan misstänka att borde inte faktiskt Investor komma på den briljanta idén att kan ju liksom inte köra den här typen av teatermordverksamhet liksom. Och sen ska vi få skulden för det så småningom. Fan eller livvakts. Säpo kan åka dit med personskyddet helt enkelt. Skydda betydande politiker i de där som liksom vi ovillkorligen med tiden kommer få skulden för att ha mördat annars. I princip alltså. Eller också är det så sent i spelet alltså. Vilket kan det vara nu då? Ja, ja. Jaha. Ja, rekordhöga elpriser i södra Sverige alltså på 5,8 kronor alltså, ja, 5,80 per kilowattimme enligt data från elbörsen Nordpol. Min överskattning eller utrymmet till förbättringar, det sträcker sig nog ungefär upp till en 100-lapp eller en 1000-lapp per kilowattimme. Det är ju rätt så stort utvecklingsutrymme skulle man kunna säga. Inte så det jävla smickrande kanske. Men man är stolt svensk. Frågan är väl närmast om Sven Duva var en stolt svensk också. Kanske var det Runeberg menade med det här. Ja. Hål i huvudet var det som sagt, ja. Ja, det är som det är. Och ja, det är
viktigt det här nu alltså. Folkbildningen är allt, allt, allt alltså. Och man kan ju uppleva det som tragiskt då, med den här nivån som behövs för att den reflexiva kontrollen ska uppfyllas i folkbildningssyfte då, så att säga. Och 2021 så dog det till exempel då 3 personer med covid-19 vecka 29 och 22 nu då samma vecka. Är dödssiffran i Sverige 109 personer, skriver Göteborgs-Posten. Och redan där liksom, är inte det där slut liksom? Har inte alla fattat det här snart alltså? Och expert talar man då, statsepidemiologen Anders Lindblom. Han säger så här, det är lite svårt att säga analysen av det här, men då måste vi nog vänta några veckor. Dels visa statistiken, det som dör med covid, så det kan vara andra orsaker också. Dels hade det varit en värmebölja som också kan påverka. Det kan vi inte säga säkert än, utan det behöver vi analysera mer noggrant. Ja. Mm. Trots ökad smittspridning och högre dödstal ser Folkhälsomyndigheten inget behov av restriktioner i nuläget. Nej. Nähä. Men förra gången var det nödvändigt som bara fan. Mm-hmm. Men covidiotin var inget verktyg i det här folkbildningsprojektet. Mm. Jag ger mig fan på att Guldbron kommer in i bilden snart igen alltså. Mm. Kearsars kanske kan förtöja med näbben mot den här gången då. Det är nära till, ja, Katarinaberget som sagt. Katarinaberget, ja. Mm. Ja, ja. Det är logi det. Ja, drivmedelsbolagen... prismedelshöjningar... Eller drivmedelsprishöjningen heter det. Och upprör näringsministern. Det är för jävligt, säger Karl-Petter Thorwaldsson. Och som tagit del av rapporten från Konjunkturinstitutet som enligt DN visar att drivmedelsbolagen medvetet höjde priserna på bensin och diesel inför regeringens skattesänkning den 1 maj. Ja, så... Prishöjning, alltså det betyder inte inflation alltså. Är det det Karl-Petter säger här nu? Är det det han måste visa? Jag kan ju säga att jag har inga fler pedagogiska vinklar på de här frågorna just nu alltså. Så jag är tacksam för den här hjälpen nu du får av Karl-Petter. Så kan jag ju säga också. Däremot är jag inte riktigt lika säker på att den tacksamhet Karl-Petter känner är sådär överdrivet stor till varför han är tvungen att stå och säga det han nu säger. För det kanske han inte borde ha kommit på idag eller igår. Det här. Nej, det kanske han inte borde. Han var ju fackföreningsledare för fan. Han var bra liksom. Ja, det där är ju... Mm. Ja, ja. Som sagt... Hur är det med de där? Är det billigare att hooka upp en sån där? Än att höja lönen för hela lönekollektivet? Vilket är det nu igen? Ibland så undrar jag så här faktiskt allvarligt. Jag är rätt så noga med ordvalen på så vis. Alltså att det, nästan alla orden finns i flera sammanhang där de borde liksom kunna... Det där så. Och det ser man också på spridningen av det vi håller på med det här. Och... Men jag kan ju tycka då liksom att den med fackföreningarna till exempel, sen blir man minister liksom. Man vet, man har köpt lirare liksom, det är själva grund, det är kvintessansen för att bli fackföreningsledare ju. Mm. Och när man, om man har det som utgångsläge här nu, då blir det ju liksom lite snett då sådär. Om man bara liksom byter, man säger så här. Men nu får du en ny Sjökvist-keps här, förstår du? Liksom. Då är problemet det att ja, han kan väl köpa att han får det, men han kan inte rimligtvis själv tro att det kan aldrig gå i land det här. Jag vet ju vad jag har gjort, liksom. Och då kan man ju tänka sig, vad är det för typ av människor som ändå ställer upp på det där? Man vill helt enkelt inte veta mer än man absolut måste om Karl Petters... Ja... själsliga privata uppenbarelse helt enkelt. Den
känns det som man gärna kan passa på alltså. Det känns inte som att det är liksom något sånt där. Ja. Och när han drar till då, idag måndag kommer han att kontakta branschorganisationen, för han är så sur då. Och så, och drivkraft Sverige, för ett möte där även S-kollegan och energiministern Khashayar Farmanbar ska medverka. Så stämmer det? Ja, är det på ren svenska, rent ut sagt, för jävligt, säger Carl Petter alltså om rapporten. Enligt KIs uppgifter fick hushållen bara sänkt bränsleskatt till 62% på grund av drivmedelsbolagen höjde bränslepriserna. Ja, på diesel fördes 3/4 vidare till kunden alltså. Jaha, vi ska gå till botten med det som kommit fram. Ja, men eller hur va? Vi ska gå till botten, men flaggan den går i topp alltså. Och det är klart att Carl-Petter, när han säger en sån här sak då liksom. Och dessutom har de skrivit så lustigt att vi ska gå till botten med det som kommer fram. Komma och kommer efteråt. Så man ska reagerar verkligen på det som Carl-Petter säger. Och det är ingen som betvivlar att Carl-Petter kommer gå till botten med det här. Det är absolut inte tveksamt alltså. Det är helt säkert. När det här kommer upp, ja, och han är energiminister, och så kommer någon komma på den ljusa idén att titta, vad fan har Carl-Petter egentligen gjort med livet ens? Sådär. Och det som sagt, jag är inte säker på att du vill veta det ens faktiskt. Men hur som helst, ja, det där är ju speciellt, vad man nog fan säga. Även energiminister Khashayar Farmanbar ser allvarligt på uppgifterna om att drivmedelsbolagen kapar åt sig skattesänkningen på bränsle. Det är absolut inte acceptabelt, och det kan jag aldrig ha vetat alltså. Hur skulle det liksom, ja, jag vet inte, konstigt som fan alltså. Det måste man ju säga alltså. Det där är liksom konstigt. Man kan nästan ställa sig frågan så här. Hur fan kom det sig att de inte har upptäckt det här? De gjorde en skattesänkning. Sådär alltså. Ja. Och den slog inte igenom på driv. Men hur fan kom det sig att... Är inte en sån grej som... ett departement som... pyssla med den här typen av frågor, de noterar inte det alltså. De ser vad priset är, och det ska deras uttryckta syfte med skattesänkningen är att det ska innebära lättnader för slutkunden, alltså konsumenten. Och då missar de liksom det här på något vis. Hallå? Ja, det är som det är då. Man kanske ska fråga Carl-Petters gäng då på departementet då liksom, vad har ni gjort egentligen på jobbet? Ja. Det är konstigt alltså. Drivkraft Sverige tillbaka visar uppgifterna och anser att KIs slutsats i rapporten är fel. Till TT säger vdn Jessica Alenius att viktiga mekanismer inte tagits med, som valutakurser och inblandning av biodrivmedel i bensin och diesel. Och då kommer vi tillbaka där vi var nyss. Fan vad konstigt. Ska någon sån här verksamhet ens hanteras av enskilda nyttomaximeringsintressen? Som påstår dessutom att de gör det för samhällets bästa. Nej, det kanske de inte ens påstår längre. Men de har ju sagt att det fanns en stillsam patriotism i det här. Ja, jävlar alltså. Ja. Ja. Han är jättesuper förvånad förmodligen. Det är bara så alltså. Underhållande tycker någon alltså. Det är ju så. Och... som sagt, det handlar om att knäcka den djupa statens brohuvud där de får in kraft vid behov i det här. Och återväxten kommer direkt annars, och man kommer gå mot kärnan på slutet koordinerat då. Det kommer man göra. Ljuset kommer från öster.
Ja, oavsett i vilken form nu så kommer det komma från öst nu. Det ser ju faktiskt som sagt, det är mycket på gång. Och det är många som förstår lite och knappt det. Vi har en uppgift. Det är inte att vila på hanen i det här läget. Ja, ja. Och ja, i Russia Today så skriver man om att Russia assesses possibility of ending Ukraine conflict. Det är ju lite speciellt alltså. Ja. Man får väl någonstans också säga att det kunde aldrig bli på något annat sätt än så här. Faktiskt. Och det tror väl fan att underlivsporslinsadministrationen vill att Ukraina ska kriga mot Ryssland till sist Ukraina. Va? Det finns ju liksom rätt uppenbara skäl till just det. Alltså, ett skäl heter Hunter Biden, ett annat heter hans dator. Och så vidare. Det är konstigt det här, alltså de här mutgrejerna och så vidare. Och Kina där och en skock andra länder som har tagit ställning i det här också. Att Kina och Ryssland är strategiska partners även i sin kamp mot den globala djupa staten gör faktiskt att den svenska rollen nu är helt uppenbar, alltså för den som tänker efter. Så är det också. För om Sverige som kärna hade agerat öppet så hade vi inte hamnat där vi är just nu. Alltså, ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Minsann. Man måste ha med sig Kina och Ryssland från amerikanskt håll för att kunna motverka den djupa staten i den meningen. Man behöver med sig NATOs största krigsmakt och, eller ja, man ska säga så här, i Mellanöstern ska vi säga. Man måste ha det med sig. Annars kommer det här bara liksom bli påfyllt från andra håll. Ta bort det på ett ställe ska ni se hur fort hydrans huvuden växer ut. Jag undrar vad han, den där Andrew Jackson och den här bilden med hydran, och han hugger av huvuden och så växer ut nya hela tiden. Undrar vad det beror på. Vad är den liknelsen här för någonting? Kan det vara den globala korruptionen? De här globala globalisterna. Den djupa staten alltså. Ja, det får man väl säga. Och jag är inte riktigt säker på. Jag vet i alla fall att vi nu kommer ut iväg sen hela grejen. Alltså, det är inte det. Men det börjar finnas viss svårighet, eller börjar föreligga viss svårighet i vart fall, att hitta på nya vinklar på spaken i det här. Det konvergerar rätt så rejält skulle man kunna säga. Det är som att stå under paraplyt och titta uppåt där. Alla de här trådarna enar sig på en punkt liksom. Undrar var vi befinner oss någonstans. Vi har varit under paraplyt under lång tid. Men nu är det nog fan risk att det börjar regna in alldeles snart alltså. Ja. Ja, ju längre det här pågår alltså i Ukraina, desto svårare blir det att lösa, säger en rysk toppdiplomat. Västländerna stoppar konflikten i Ukraina eller för att orsaka mer skada på Ryssland, eller stoppar inte konflikten i Ukraina. Men ju längre den varar, desto svårare blir det att avsluta med en fredlig lösning. Ukrainas nuvarande position omöjliggör diplomatisk kontakt med Ryssland, säger Gennadij Gatilov, Rysslands ständiga representant vid FN i Genève, till Financial Times på söndag. USA och dess allierade använder fientligheterna i Ukraina som en fråga om press på Ryssland, som ett verktyg för isolering av Ryssland. Skada vår position ekonomiskt och politiskt, tillhör han.
Följaktligen avbröt Kiev direkta samtal med Ryssland i mars som lovade en potentiell lösning på konflikten, sa diplomaten. Ukrainas president Vladimir Zelensky hävdade att samtalen med Ryssland inte längre var möjliga efter att ha anklagat Ryssland i april för att ha begått krigsförbrytelser i staden Butja nära Kiev. Ryssland förnekade anklagelserna. Zelenskyjs, och det här finns ju naturligtvis dokumenterat, alltså det är geofensat så det jävla räcker och blir över, och det är Ericsson som har hand om telefonin där nere, om ni inte riktigt visste det än. Och ni kan vara helt säkra på att det amerikanska justitiedepartementet har fingrarna i det där och dessutom då naturligtvis ha kontroll över Ericsson. Men nu visar det sig amerikanska justitiedepartementet i sin tur då har gjort en massa dumheter då och är jättekorrumperat under väldigt lång tid alltså. Och därför är då Donald Trump på krigsstigen mot då amerikanska justitiedepartementet och FBI. Jaha. Och det här militären vet om hela tiden att de har hållit på så där. Det vart liksom en startsignal när de gjorde det här valfusket. Nu är den operativa beslutsledningen för det amerikanska justitiedepartementet och FBI, den är militär. Så är det. Det är bara så. Mm. Ja, och då blir det ju jättekonstigt det här då. Och som sagt, de här förnekade anklagelserna, ja, vem vet alltså. Det kanske finns redan kontroll på det här. Man kanske till och med erbjudit delad kontroll med andra för att följa det här spektaklet. Kanske hela tiden. Kan det vara så? Om det var en stingoperation och det här har planerats sedan väldigt länge. Sedan långt före Donald Trumps. Noga räknat ända bak på 80-talet kan man nu komma hur lätt som helst. Förut var det ju på 90-talet. Men nu är vi nog på 80-talet sådär. Ja, jag vet inte hur det kan vara. Ja. Ja, Zelensky sa hur som helst då att upprepade gånger, sa han det också dessutom, att han var redo att prata med sin ryska motsvarighet Vladimir Putin för att avsluta konflikten, men skulle göra det först efter alla ryska trupper dragits tillbaka till positionerna före 2014. Moskva tror att detta tyder på att det inte fanns någon praktisk plattform för ett Putin-Zelensky-möte, säger Gatilov. Nu ser jag ingen möjlighet för diplomatiska kontakter, sa Gatilov till den brittiska tidningen, och ju mer konflikten pågår, desto svårare blir det att få fram en diplomatisk lösning. Alltså. Ryssland tror att USA inte bryr sig om Rysslands grannlands intressen och vill bekämpa Ryssland till den sista ukrainaren, säger diplomaten. Ja, hur fan skulle det se ut annars med Hunter Biden och Joe Bidens förehavanden i Ukraina? Hur de än gör nu, den djupa staten alltså, så har de arslet bak och det blir bara mer och mer tydligt. Och det här handlar om. Nu är smärtan stor. Snart är smärtan olidlig. Och de är inte själsligt förmögna att göra upp med sig själva i det här. Det är de inte ännu. Men lugn, det kommer. Det gör det. Och det måste ta den här vägen. Och kunde aldrig ta någon annan väg heller alltså. Och det är ju speciellt. Och Facebook är ju speciell alltså. Tänk att de inte kunde räkna ut att de måste ha kontroll på de här plattformarna för att de ska göra det här uttaget. En hel jävla stingoperation, och det sträcker sig för fan en bra bit till alltså. Planeringen och så. Och då kommer man aldrig på att missa det med plattformarna. Jävla idioter alltså. Nej, det gjorde de nog inte. Nej. Jaha. Och ja. Vad ska vi säga? Ron DeSantis där, ja, vi förbjöd masker i Florida, ja, och vi kommer att fortsätta att göra det. Och hur var det här med maskerna? Fungerade de överhuvudtaget? Var det någonting att hänga julgran i, så att säga, skyddssammanhang? Och det ljög de om. Och nu börjar det bli uppenbart att de ljuger om precis allting, va? Och ja, men så illa kan det ju inte vara. Nej, det kan det ju inte vara. Nej,
Det kan det ju inte vara. Utan det är bara lagom illa då. Så mycket så att man inte själv tycker att det är illa. Mm. Mer illa än så skulle aldrig någon bete sig uttaget. Nej, så. Ja, det kunde alltså aldrig bli på något annat vis än att Kina måste ställas mot USA i det här alltså. Mm. Och den militära scenen måste så att säga sättas i relation till där de stora militära krafterna finns alltså. Mm. Så. Jaha, och ja, vad får vi säga? Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse som sagt, ja, det sa ju Mike Pompeo. Ett fåtal svenskar lägger sig i Kinas inre angelägenheter och Ryssland är på nazistjakt och Turkiet vill ha terrorister utlämnade. Mm-hmm. Ring a bell. Vad kan det finnas för gemensamma nämnare här? Mm. Det är ju som sagt alltså. Det är ju märkligt alltså. Det är en liten härlig trippel på det viset. Mm. Och en god vän till mig då ställde en stilla fråga. Varför var han emot det där projektet 1619 där? Donald Trump, liksom inte det konstigt alltså. Och ja, så jag säger, men nu får man ju tänka tillbaka här och så, vad är det för konstigt liksom, sådär. Och ja, men vi tar det från andra hållet, vi tar det i lösningen istället, tänkte jag då. Så vi körde så här då, att namnet Göteborg börjar användas av staden i början av 1600-talet. Alternativa stavningar har varit bland annat Göteborg och ja, Göteborg med olika stavningar. 1605, ja, och Gothenburg 1607 och gamle Gothenburg 1619 alltså. Ja, själva namnet kommer ursprungligen av att Göteborg var en befäst stad vid Göta älv. Och i stadens privilegiebrev, första paragrafen och första meningen står det: för det första ska denna stad heta och kallas Göteborg alltså. Mm. Och det där med 1619 alltså, konstiga grejer alltså. Det är ju diskussioner om exakta årtalet där. Och den diskussionen uppstod så där lite helt plötsligt bara. Helt utan anledning, vad kan det bero på tro? Mm, ja, eller så fanns det ju en anledning, och vad skulle den kunna vara? Ja. Och det här är ju liksom, på 1600-talet kallades holländarna under en period Göteborg för Nya Amsterdam på grund av stadsplaneringen. Göteborg kallas ibland fortfarande Lilla London, vilket härstammar från 1800-talet då Göteborg industrialiserades med hjälp av bland andra inflyttade britter som dessutom hade deltagit i stadens uppbyggnad från första början. Ja. I visan I det okända kvarteren i det ruskiga Marseille kallade Carl Gerhard Göteborg för Skandinaviens Marseille. Uh-huh. Det var Axel Oxenstierna den här tiden ungefär. Det var Gustav den andra Adolf också. Mm. Ja. Och han finansierades av, ja just det, var någon holländsk köpman där alltså. Ja. Han fick en son där, han var Johan Palmstruch, va? Sveriges första centralbank. Ja. Men ni sätter inte ihop inte alls. Det gör det inte. Nej då, faktiskt. Det här 1619-projektet som Donald Trump var så emot, alltså det är journalistisk strävan i lång tid utvecklade av Nicole Hannah Jones, författare för The New York Times då, och Times Magazine, som syftar till att omformulera landets historia. Ja. Genom att placera konsekvenserna av slaveriet och bidragen från svarta amerikaner i centrum för USAs nationella berättelse. Alltså, aha. Men vad sägs om att hålla sig till vad som har varit, oaktat särintressen i saken? Man ska väl berätta en så vitt omspännande berättelse som möjligt i det här när det gäller att beskriva verkligheten. Det heter väl verk lik
het alltså. Någonting som verkar. Det är nutiden som verkar. Det finns ingen annan tid som verkar. Mm. Verkligheten finns bara nu. Mm. Det är den enda. Och den känner vi aldrig till. Helt. Ja, som sagt, det där är speciellt. Och Donald Trump, han sa ju då att nej, det där är skit. Det ska vi inte köra på. Det där är helt väck alltså. Det är politiserad historia rakt av alltså. Det där lägg ner alltså. Utan istället vart det något annat då. Det här 1619-projektet fick gå då liksom. Och så vart det 1776. Alltså där, det år då den amerikanska konstitutionen skrevs. Ja. 1772 så var det ju statskupp i Sverige där. Och Gustav den tredje försökte då i 20 år i någon mån komma till rätta med det här. Men det är ju liksom lite stort då. Han var väl kanske möjligen något naiv också i det där. Men skitsamma, han gjorde ju vad han kunde i alla fall, så ser det ut så. Mm. Även om det varit en del slavhandel och sånt på under resans gång. Men jag antar att han fick välja sina slag alltså. Eller sina krig. Även då alltså. Det var väl köpslagan. I den meningen. Han var ju liksom inte enväldig på det sättet. Ja, det här 1776-projektet, alltså den amerikanska konstitutionens tillkomst. Mm. Frihetskriget. Mm. Mordet på Gustav den tredje. Mm. Införandet av högsta domstolen i Sverige, i USA. Mm. Konstigt. Det hänger inte ihop. Nej, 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 nej. 1809 klädde man av kungen. Den sista juridiska makten. Mm. Och någon abolitionsrätt hade han ju inte användning av, men han fick reda på vilka utredningar som pågick. Han var nog sent informerad i den frågan. Mm. Den där lever ju vidare, den där rackaren. Ja. Ja. Paul Pelosi-anknutna affärer alltså. Ja, han får massa avskrivningar alltså. Och det där är ju liksom överhuvudtaget alltså familjen Pelosi. Vad kan det bli av det här, tro? Är det meningen att folk ska se det här? Reagera? Jag vet inte, kan det vara det? Skulle kunna vara det i alla fall. Mm. Det är lite trevligt, lite trevligt. Sådär. Jaha. Och ja, i händelse av ett nytt kärnvapentest i Nordkorea förbereder USA sig för att sätta in strategiska styrkor nära den koreanska halvön. Ja. Det som sagt, det finns skäl att tro att USA kommer att fallera på sin utlandsskuld inom en överskådlig framtid. Ja. Ja. Men vad säger Kina då? Jaha, ja. Ja, men då kanske man måste ta tag i den amerikanska ekonomin, så att säga. Då kan man inte hålla den, så att säga, för då blir det ju laglöst land, va? Då blir det fria kriget, och det vet inte jag säker på att det är jättesmart alltså. Hur kan det vara egentligen? Jag vet inte riktigt. Ja, Venezuela har avbrutit oljeleveranserna till EU och säger att de är inte längre intresserade av olja för skuldaffärer. Istället vill de ha raffinerat bränsle från italienska och spanska producenter i utbyte mot råolja. Caracas noterade att renade bränsle skulle hjälpa landet att återuppta den stabila driften av energi- och industrisektorerna. I Bryssel sa man i sin tur då att det för närvarande inte finns några planer i EU på att häva restriktionerna under, så att säga, under olja för skuldsystemet, vilket innebär att EU förlorar ytterligare en källa till kolväten. Ja, vi får väl se hur länge befolkningen tycker att det här gänget är bra som sitter där i riksdag och regering. Det är det kommer an på liksom.
Och sen måste man ju reda ut det där. Vi kan ju liksom inte, vi har inget system för att sätta dit dem heller, som i alla fall har i någon större utsträckning med befolkningens vilja att göra. Nej, det är lite sådär alltså. Som ni kan se, förstår fler och fler utvecklingsländer att tillförseln av deras naturresurser till väst under förslavande system inte kommer att leda till gott alltså. Och EU tappade helt enkelt kontakten med verkligheten av fräckhet alltså. Enligt europeiska tjänstemäns logik kan de införa sanktioner mot Ryssland, och Ryssland är skyldig att fortsätta att leverera billig gas, medan Venezuela är skyldig att leverera oljan nästan gratis och inte kräver något gengäld. Ja, men det är klart. Vad då? Vi är ju fan schyssta ju. Ja, men alla gillar ju oss. Eller? Jag vet inte. Det där är bara som det är alltså. Ja, och det är klart att alla förstår nu det här. Det här är ju liksom, men vi måste ju få ner det på lägre nivå alltså. Vi måste bredda, enklare förklaringar. Och då blir det ju något, du kan ju inte ta med allt i varje pedagogisk litania liksom. Det går inte. Och ibland måste man till och med släta över liksom. Det kan behövas lite religion, det kan behövas lite Rothschild, det kan behövas lite rymdödler och allt möjligt alltså. Men det är inte där kärnan ligger, det är inte där det moderna kriget avgörs. Nej, de slagen står inuti mig. Man måste förstå i början för att kunna gå. Vi kan inte förstå allt på en gång, det går inte. Det är för mycket. Det är en elefant, en hel elefant. Mm. Det måste tas i delar. Och då måste luckorna bryggas över. Och ibland får man väl använda sig av en pappskiva då eller något. Och hoppas att farten är tillräckligt hög så de passerar och inte går igenom. Det är ju liksom där det är nu. Jag menar, och en del människor kommer aldrig att komma till någon förståelse värd namnet i det här skedet. Sen kommer ju det hela projektet istället när det här så att säga är förtöjt i hamn då. Då kommer ju istället inriktningen på det här att i allt större utsträckning handlar om att få sista man med sig. Men inte nu. I det här, där är vi inte än alltså. Vi är där snart, men... Och vad ska man säga? Hur länge har det här hållit på? Att du säger 1000 år sedan vikingarna var på nordamerikanska kontinenten kan vi säga. Om vi säger bara, men det är längre naturligtvis. Ja. Och nu? Ja, det är 1000 år. Men det tar ju inte 3 veckor att rikta om. Det gör det ju inte. Det tar längre tid. Det tar 4,5. Eller? Nej, det gör det inte. Vi kan väl säga så här, det har hållit på jävligt länge och vi är väldigt sent i det här spelet och vi kommer få uppleva den mest fantastiska tiden som människor har upplevt. Det är helt säkert. Ja, speciellt alltså, och man får väl säga att det har gått långt när guvernör i USA New Hampshire då, Chris Sununu, kallade president Joe Biden och justitieminister Merrick Garland för idioter för att de inte förutsåg anstormningen av politisk tillrättavisning i ljuset av FBI:s razzia mot den tidigare presidenten Donald Trumps egendom Mar-a-Lago. Du kan inte gå in i en för detta presidents hem och plundra det där på det här sättet och sen säga ja, vi kommer till dig senare. Det är inte acceptabelt för det amerikanska folket. Nej, det kan man ju säga. Och ändå så gjorde de det. Tänk vad konstigt. Och de mediala strategerna på... ja, de fattar ingenting av det här. Nej. Ja, det kan man ju tycka är konstigt inte. Mm.
Sununu, en kritiker av Trump då, kallade bristen på transparens i FBI-razzian enligt Washington Examiner upprörande, samtidigt som han skällde ut både Garland och Biden för att de inte hade en plan för att förhindra att razzian ser politiserad ut. Den största frågan är vad vi alla har pratat om. Det faktum att när du ska gå in inför i detta presidentshus, men ändå tydligt, Biden och Garland hade ingen strategi, ingen förväntan om att säga vi kommer att vidta oöverträffade åtgärder, så vi borde ha en oöverträffad plan för det här avslöjandet då. Och det faktum att vi väcker in i det här nu och de visar inga tecken eller kort på det här då, de visar ingenting, och bristen på transparens, det är upprörande minsann alltså. Och ja, och ska man säga, det där har de helt enkelt förintat den amerikanska befolkningens förtroende. Jag menar, det måste ju ha funnits en, ska vi kalla det för, opinionsbildningsmässig reflexiv kontrollplan för den här oöverträffade insatsen med att göra en husis hos en före detta president liksom i USA. Men det hade de inte. Nej. Vilken otur att de inte kom på att de måste ha det då. Ja, om de inte förutsåg den här typen av svar från det amerikanska folket, ja, då är de idioter, förklarade Sununu. Det är de verkligen, de är absoluta idioter. Och det får man väl ge honom rätt i, och det där är väl ganska klargörande skulle man vilja säga, i det här läget. Och ja, det här är ju mycket nu alltså. Och genom att så split mellan Montenegro och Serbien så har NATO återigen drivit Balkan i kaos. Alltså, två av Balkannationerna, nämligen Serbien och Montenegro, har haft sin del av problemen, och de flesta av dem har såts av stormakterna i väst faktiskt. Och Serbien och Montenegro utropade tillsammans en federation efter Jugoslaviens upplösning 2006 alltså. Och ja, folkomröstningen om självständighet antogs med tunn marginal och erkändes av alla fem permanenta medlemmar i FNs säkerhetsråd, vilket tyder på ett omfattande internationellt erkännande om att Montenegro skulle bli formellt självständigt alltså. Men under de här åren har Montenegro och NATO-medlem haft problem med den serbiska ortodoxa kyrkan som har stort inflytande i Montenegros politik alltså. Jaha. Men undrar om Kirill är insyltad i det här. Det kan jag inte tänka mig faktiskt. Ja. Med tanke på denna skillnad så har Biden-ledda alliansen hittat det perfekta sättet att destabilisera Montenegro för gott alltså. Och ja, slutligen föll den 100 dag gamla Abasovic-regeringen i Montenegro sönder efter att lagstiftarna röstat 50-1 då mot administrationen alltså. Och motionen tros ha orkestrerats av Montenegros president Milo Djukanovic. Upplösningen av parlamentet inträffade i efterdyning av en splittring om ett sedan länge omtvistat avtal mellan den mäktiga serbiska ortodoxa kyrkan och Abasovic-regeringen. Och som sagt, det här har ju spelats politik hur länge som helst. Alltså Balkan är ju, så att säga, ingen liten konfliktzon, eftersom då det kunde man till och med räkna ut som gammal grek alltså, och det var Aeschylus som skrev den här Prometheus-myten alltså, och det här med Pandoras ask och såna här grejer. Det är värt att känna till, vi har tagit upp det miljoner gånger. Det går att använda sökrutan på bloggen bara och skriv Pandoras ask då, eller vad som helst i de här sammanhangen, så kommer ni att förstå vad det här handlar om. Det handlar om strategiska naturresurser. Så också. Och det här pågår alltså om och om igen alltså. Och vad är, ja, vad är Liljöka och kompon i det här då? Charlie Picture, vad är han någonstans? Finns han inblandad i det här? Finns han inblandad i historien?
Har de varit och sålt Dominion-maskiner någon gång eller? Tillsammans med en amerikansk general? Inte? Nej, jag vet inte heller. Jag bara gissar. Boliden går mot strömmen på börsen när metallpriserna rusar alltså. Och ja, det är ju märkligt alltså. Är det ett Wallenberg-företag det där Boliden? Var fick han det? Fick de det ifrån? Och ja. Enligt Dagens Industri kan Bolidens uppgång på börsen delvis härledas till stigande priser på metaller på världsmarknaden. Priserna på järnmalm, koppar och aluminium stiger på månaden enligt Bloomberg. Att priserna stiger härleds i sin tur till att Kina i sina räntor för att få fart på tillväxten i ekonomin. Alltså, ja. Man kan väl säga så här, alltså, nya direktiv om elransoneringen skapar också frågetecken för energiintensiv produktion av exempelvis aluminium, otroligt mycket energi alltså. Och Boliden har fått höjd riktkurs av Dun Bradstreet, alltså DNB. Ja, banken ger höjer riktkursen Boliden till 460 kronor från tidigare 400 med rekommendationen köp. Mm. Men det är ju bra att det där kontrolleras av ett enskilt intresse. Mm. Det var 5 år när jag fick en bok som heter Sanningen om Göran Kreuger, skriven av Torsten Kreuger. Och så fick jag en sten också från Boliden med allvarliga anmaningar om det här måste du komma ihåg ursprunget på. Vad är det här för något egentligen? Mm. Ens. Ja, ja. Det är lite lacho. Och det tror väl fan det. Wallenberg applåderar socialdemokratins kärnkraftbesked. Ja, är förutsättningarna rätt kommer det finnas ett intresse att investera i svensk kärnkraft. Ja, vad sägs om att svensk kärnkraft inte ska skötas av privata vinstmaximeringsintressen? Jag vet inte. Mm. Jag välkomnar, här pratar Jakob Wallenberg då. Behoven finns, kunderna finns, men förutsättningarna har inte varit anpassade. Jag välkomnar varje politisk förändring som kan ändra på det, liksom energiministerns beslut om att lagstiftningen behöver förändras för att möjliggöra små modulära reaktorer på flera ställen, skriver Jakob Wallenberg i ett mejl till DU. Det är i berättartidningen. Jaha, det var i lördag som Socialdemokraterna presenterade nya förslag på utbyggnaden av svensk elproduktion där en utveckling av kärnkraften är involverad. Och energiminister Khashayar Farmanbar anser att lagrummet måste anpassas till en teknikutveckling med små modulära reaktorer, säger han enligt DI. Och ja, Jakob Wallenberg som är ordförande i Svensk Näringsliv har varnat för en avveckling av kärnkraften. Och han har ju lite grann med ABB att göra som har en del med kärnkraft att göra skulle man kunna säga också. Och frågan är om det ens är tillrådligt att, ja ni förstår själva, det var högst retoriskt. Jag orkar inte ens slutföra den meningen. Som en blixt från klar himmel tycker Cederström, liksom, ja det tycker jag också, liksom. Ja. Och vi kan väl säga så här, det här med neurovetenskap och jag vet inte, medvetandets hemlighet och kan liksom, det går att förklara det här. Ja, det gör ju det. Och det är det som är det märkliga, att nu först kommer då den etablerade akademin in i bilden med sina förklaringar. Men en åsna har ju kunnat förklara det där, men inte riktigt. Men alltså, är man lite engagerad så är det inte så komplicerat. Det är det ju inte. Faktiskt. Och ja, den här... ja, thedebrief.org har skrivit den här artikeln. Det finns på min sida. Och det är Leonard som har delat den. Och det är ju liksom... Och det blir för långrandigt att sitta och läsa det där. Och förklara, då får vi sitta här till morgon. Men det finns mycket att säga i det där. Men jag tycker att ni ska försöka läsa igenom den i alla fall. Och börja någonstans i det där då. Det är ju liksom en... Det är en litania som heter duga då. Och man får väl säga så här. Att det är till att ta
stora steg på kort tid nu alltså. Och ja, den, vad ska vi säga, hur det är en fysiker och en, man filosof då, och den andra då, och som har skrivit det här tillsammans då. Och det kan man ju, ja, tycka är liksom, men det viktiga är ju att alltså, det blir ett papprets värde på, som kvittot är skrivet på liksom. Det är så det funkar. Pianisten alltså. Han kan spela, han är redan känd. Så, det är så. Ja, det är, handlar ju om det här med medvetet medvetande. Det handlar om den neurala aktiviteten och sådana här saker. Alltså det är ju som känslor är mer kemiskt betingande. Tankar är elektriska. Och tankar kan påverka känslor. Så. Och känslor i vår liksom, ja, då minns vi har en känsla inför ett visst typ av intrycksmönster. Mm. Så där, våra känslor grundade värderingar i den delen. Och man får väl säga att kan läsa något stycke så här, alltså, med andra ord kan den medvetna upplevelse som människan definierar inte reduceras till enbart hjärnaktivitet, eftersom forskare fortfarande inte kan hitta direkta samband med de upplevelser som ger upphov till sådana känslor alltså. Och ja, det är som sagt måste börja någonstans här nu. Och trots detta ger mer än ett sekel av studier i neurovetenskap gott stöd för tanken att hjärnan är källan till mänskligt medvetande, hur svårfångad den förblir. Mysteriet är därför var de kommer från, våra hjärnor och kroppar alltså, och varför vi kämpar för att matcha det här med våra observationer av och neural aktivitet alltså. Och det här är inte så jävla komplicerat som det har gjorts gällande, såklart. Alltså det är precis som nationalekonomi eller militärstrategi eller vad det nu är för någonting. Det är ju så alltså. Det finns ofta en tanke med många saker alltså. Ja. Och ja, det är en bra artikel, så den är väl värd sin tid alltså, det vill jag väl ha sagt också. Och vintern närmar sig ju nu och vi hoppar över på det istället. Så en schweizisk polischef varnar för att energibrist på vintern skulle kunna orsaka upplopp då. Vad fan, vad hemskt alltså. Och ja, står i Islam Times. Människor i Schweiz kan gå med och göra upplopp då om energibrist uppstår den kommande vintern, sa den schweiziske polischefen Freddy Fassler på lördagen alltså. Och strömavbrott kan, eller kommer att få allvarliga konsekvenser. Och tänk en situation där du inte kan ta ut pengar från banken, vi kan inte betala med kort i butik och inte tanka på en bensinstation alltså. Värmarna funkar inte och gatorna är mörka och ja. Då kan man föreställa sig att befolkningen tänker göra något alltså. Ja, det är frågan om hur långt det ska behöva gå alltså. Men är det det som krävs för att folk ska röra på arslet eller engagera sig i en ökad utsträckning? Ja, då blir det ju så. Men vi ska inte börja i den ändan för den sakens skull. Hamnar vi där så hamnar vi där, men det beror ju på att vi inte har gjort någon större eller mera lyckad upplysningsinsats helt enkelt. Människor klarar inte av att tänka alls då i så fall, i princip. Och det är inte så bra, kan vi lugnt säga. Helt jävla säkert. Ja, och ja, det här med digital militarisering av Klaus Schwabs World Economic Forum and the United Nations RARE. Det där är ju liksom, ja... Om man inte har förstått vad det där är för någonting, då är det lite tråkigt. Anders Åslund är på tapeten nu och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag har skrivit, det är bara att slå Anders Åslund på bloggen så finns det miljoner och han sitter ihop då med ja, allt dåligt i princip. Den riktigt djupa staten koryfé alltså, det är så. Mm.
Ja, det är ju så. En liten paladin. Så är det. Åslund, eller Åsnelund som jag har på omslagsbilden idag alltså. Och ja, vad finns det att säga? Ja, man kan säga något om Hermitage Foundation till exempel. Och så kan man säga att vem var det som anmälde Swedbank för penningtvätt? Magnitsky-akten. Bill Browder är det alltså. Ja, konstigt. Konstigt. Tänk om inte Putin är en korrumperad människa och inte har en massa pengar. Då skulle man kunna säga, tänka, och bara tänk att banksystemet inte själv har kunnat visa upp det här, att han har det. Hur pengarna rört sig liksom och så. Nej, det är jävligt konstigt alltså. Det är jävligt konstigt alltså. Ja, det är ju märkligt alltså. Och det här med elavtal på agenda där och ja, analys då. Det är ju lite speciellt. Den här prisbildningsmekanismen. Ja, hur det här fungerar. Att det är det enskilda intressen som är inblandade i det här. Kan det vara så att man har förstått att vitala samhällsinfrastrukturella intressen inte kan tillgodoses av enskilda vinstmaximeringsintressen? Det är ju liksom någonting annat. Det är olika saker. Det är jävligt svårt det här på något vis, eller? Ja, det är ju som det är, va? Helt enkelt. Och ja, som sagt, det är som det är i luften. Och det är som det är med de här hypersoniska missilerna som Ryssland har. Och det är som det är med uppkomna militärövningar i Sverige. Det är det ju. Med logistiken som planeras för dem ändå. Det är ju konstigt. Vad är det som händer här i världen? Vad är det som händer? Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och Finlands premiärminister avslöjar att hon har tagit drogtest. Ja, hur var det där egentligen? Vet inte vem som tog det där drogtestet då? Vem analyserar det? Det är ungefär som rösträkning. Det är lika viktigt alltså. Ja, ja. Är det därför gamle Vada? Arne. Vem har sått det där jävla drakfröet egentligen? Vad sa fisken ruttnar från huvudet? Jaha, högst upp alltså Vada. No. Jag vet inte. Tänk vad konstigt. Var svensk? Ja. Ja. Elchocken och ministerns omöjliga löften. Ja. Hur är det där alltså? Kaliber har avslöjat massa grejer. Varför vi är där vi är nu? Är det frivilligt det? De har bara inte kommit på det tidigare och att det alltid har varit likadant. Det är bara så. Ungefär som Carl Petter där då. Fisken ruttnade inte från huvudet just i det här lilla segmentet. Den ruttnade från arslet och neråt eller arslet och uppåt kanske, jag vet inte. Ja. Det utgick från VA-gången i alla fall, oavsett riktningen. Ja. Och ja, det finns en enorm klyfta bland demokraterna i USA. Det är liksom om hur svårt det är att kampanja för demokrati, vad det nu är för någonting i en republik som den amerikanska. Alltså, det är konstigt alltså. Och det här med demokrati, är inte det kanske lite som ett sånt begrepp som egentligen aldrig har haft någon riktig betydelse?
utan det har hållits luftigt liksom. Och sen har man, vi alla bara, vi är demokrater liksom. Det är lite grann som att skrika kärlek liksom. Diffusa begrepp alltså. Språklig förvanskning eller språklig förvridning av tankarna. Ja, ja. I den meningen kan man ju säga att det är dunkelt sagda är dunkelt tänkta då liksom. Ja, så kan man ju säga också. Eller också kan det vara glasklart. Så. Det kan vara lite det ena och det andra här. Man funderar lite på helt enkelt. Ja, ja. Begär demokrati. Hur gör man då? Är inte det någonting man förtjänar? Jag trodde det var så, men nej. Nej, det där är lite som lagt. Det verkar konstigt, det demokratiska partiet verkar gå en svår framtid till mötes. Intressant. Jo, jag tycker också det faktiskt. Kul att ni håller med i alla fall. Jaha. Och ja, man får nog anse att aktivister i Florida är just ett tecken på vad som håller på att ske nu när man är svart eller färgade röstande anser då liksom att de blir beskurna här av det här samtidigt. Det verkar vara lite grann att, men de säger det ena ju politikerna då, sen sker det rakt omvända. Konstigt. Det är ju konstigt att det kan vara så. Och ja, den som röstar bestämmer ingenting, alltså den som räknar rösterna bestämmer allt, och det är ju som sagt gammalt. Och de här som kodar rösterna då, i datorerna, det är ju lite sådär alltså. Människan står på en spets i mänsklighetens historia här, överlämnar människor för mycket makt till tekniken och de som programmerar den här. Och ja, nu visar det sig då att man i det amerikanska valet då har, efter man har gjort den här första, man gjorde ju den sån här forensisk undersökning av valet då, sådär. Men sen visar det sig att man, den forensiska undersökningen, den var ju aldrig menad eller ägnad att leda till något resultat. Och sen så hände det något lustigt, så raderades massa information från efter man hade gjort den då. Problemet var ju bara att militären hade ögonen på det här hela tiden. Så nu blir det dubbeljävligt i den ändan. Så, ja, som sagt, ljuset kommer väl från öster, eller Laipeida verkar det vara som står som trovärdig, ja, tillskyndare av detta nu. Jaha, och Pakistans förra premiärminister Imran Khan har då, ja, blivit anmäld för, eller anklagad för terrorism, alltså terrorist, antiterrorist anklagelser alltså. Det får vi väl se vad det leder till då. Han är alltså en terrorist då alltså. Jaha, ja. Och folk är på väg till Islamabad. Och slutet på petrodollarn är väl kanske i faggorna. Xi Jinping åker till Saudi och träffar MBS, Mohammed bin Salman alltså. Ja, men de där är inte kompisar med Donald Trump. De är inte kompisar, eller de är inte vänner med Vladimir Putin. Det är de inte. Inte alls faktiskt. Vi kan till och med drista oss till att påstå att de gillar Recep Tayyip Erdogan också. Faktiskt. Ja. Man blir lite brydd ibland när man hör folk prata
Och de här infama försöken att man lägger då Paludan grejer i Calcutta idag då. Sen kommer Jimmy Åkesson på till Calcutta då på onsdagen. Hur orkar de få till något sånt där betalt gäng som åker dit och skränar och ställer till det på något vis? Vad finns kvar av den djupa staten egentligen? Har det någon kraft? Eller är det bara panik och rädda arslet på sig själv? Och, vilket inte är möjligt eftersom det här är dokumenterat sedan hur länge som helst tillbaka nu. Det finns liksom ingenting att spela på i den ändan längre. Det är över helt enkelt. Ja, och det är ju klart att det här man försökte mörda Alexander Dugin och sen så försökte, eller så dödade man dottern då. Ja, som sagt, och hur ska man torgföra en röst då på mest effektivt sätt? Det mest effektiva sättet. Och ja, det är ju vad det är då, får man nog säga faktiskt. Och Trump-teamet hade ju videofilmat det här såklart liksom. Och sen har de ju gjort avsteg ifrån vad de har, ja, så att säga, rättigheter att göra då, FBI. Det är ju en fälla alltså. Det är en riggad fälla. Och det är bara så. Det kommer tillbaka nu alltså. Och ja, Kinas rekordguldköp och Rysslands de-dollarisering innebär döden för den amerikanska ekonomin som vi känner till den då. Och ja, konstigt här egentligen alltså. Då, en sällsynt trend observeras i Kina som vi hittills... Den har hittills undgått världens medieuppmärksamhet, den mediala uppmärksamhet. Enligt spekulationerna har Kina i smyg importerat guld från Schweiz i rekordfart alltså. Det där Schweiz som var så här nervösa för elen under vintern, man var inte så. Det är konstigt. Konstigt alltså. ABB är ju Schweiz, det borde ju ha jättelätt att hålla koll på det där alltså. Eller är det kanske just därför? Ja, man vet ju aldrig. Man vet ju aldrig alltså. Det är ju enormt komplicerat nu alltså. Ja, den så kallade enda supermakten på planeten USA, de ja, borde ju se igenom det här på något vis alltså. Den amerikanska ekonomin står redan på randen av en fullständig katastrof, men underlivsporslinet har fortfarande liksom en möjlighet att rädda sitt ansikte, skriver man här. Alltså, hur skulle det gå till då? Nej, det är faktiskt som det är nu. Det är som det är. Och det kan inte bli på något annat sätt, så är det bara. Och det här med kemiska vapen, alltså i Ukraina till exempel. Det är ju konstigt, alltså. Det finns dokumenterat, alltihopa. Och... ja, Ryssland uppmanar USA att sluta kringgå sina skyldigheter att eliminera kemiska vapen och att inte blanda sig i andra länders angelägenheter. Jag vet inte, det där är ju som konstigt, amerikanska ambassaden, eller ryska ambassaden i Washington alltså. Anklagelsen om att Ryssland påstår att kemiska vapen är falska. Washington är väl medveten om att vårt land eliminerade de här nationella lagren helt alltså då... 2017 av kemiska stridsmedel alltså. Detta faktum har officiellt bekräftats av organisationen för förbud mot kemiska vapen, så ambassaden i ett uttalande på Telegram rapporterar Sputnik. Och uttalandet utfärdades som svar på påståenden från amerikanska utrikesdepartementet om att kemiska vapen påstås ha använts mot den ryska oppositionsledaren Alex Navalny. Den ryska ambassaden i USA påminner om att det är USA som fortfarande är det enda landet som inte har eliminerat sin kemiska arsenal. Vi uppmanar Washington att sluta undvika att uppfylla sina internationella rättsliga förpliktelser och inte heller blanda sig i inhemska ryska angelägenheter, som den ryska diplomatiska beskickningen. Och
i januari 2021 greps Alexej Navalny i Moskva när han kom från Tyskland, där han fick medicinsk behandling för påstådd förgiftning i Ryssland. En domstol återkallade hans villkorliga dom i 2014 års Yves Rocher bedrägerifallet då, på grund av flera brott mot skyddstillsyn, och dömde honom till 2,5 års fängelse. I mars 22 dömdes Navalny till ytterligare 9 års fängelse för bedrägeri och domstolsförakt alltså. Ja, vad ska man säga här? Det är ju jättekonstigt alltså. Juridiska skyldigheterna, ja, precis. Det är som det är alltså. Och det här med terroristinkubatorn Sverige, ja, gjorde inte Ann Linde ett uttalande om det här nyss alltså? Jag vet inte. Ja, man får säga som Nyström säger, alltså, tänk om hela världen snart förstår att vi är kärnan av de djupa staterna. Ja. Turkiet utfordrar en varning till NATO-kandidaterna. Sverige och Finland har inte överlämnat en enda terrorist misstänkt sedan ett NATO-avtal undertecknades, säger Ankara. Sverige och Finland kommer inte att bli NATO-medlemmar om de fortsätter att ignorera Ankaras utlämningskrav, har den turkiska justitieministern Bekir Bostak sagt. Hittills har ingen av de personer som anklagas för terrorism vars utlämning från Sverige och Finland begärts av Turkiet återvänt. Alltså, Bostak berättade för reportrar här i lördags. Alltså, vår förväntan handlar inte om de som anklagas för bedrägerier. De svenska och finska regeringarna bör förstå det här mycket väl alltså. Bostak sa att processen med att Sverige och Finland ansluter sig till NATO kommer inte gå ett steg framåt om inte frågan är löst. Ja. Ja. Men då kanske de kan byta plats då. Om de får in Finland och Sverige så kan ju NATO slippa Turkiet då. Eller? Ja. Och ja, jag vet inte. Konstigt det där. Turkiet gick med på att formellt stödja de två nordiska staternas inbjudan att ansluta sig till USA-ledda militärblocket i juni på villkor att de inte skulle stödja organisationer som Ankara ser som terroristgrupper. Turkiet har sedan dess sagt att Sverige och Finland har misslyckats med att respektera den här överenskommelsen. Och Ankara har begärt ut 33 personer anklagade för terrorism alltså, och enligt landets media. De svenska regeringarna sa det under tiden att de skulle utlämna en man som dömts för kreditkortsbedrägeri. Svenska premiärminister Magdalena Andersson sa det i juni att Stockholm hanterar utlämning till Turkiet i enlighet med internationell och europeisk rätt. Om tillhör att Sverige inte stöder människor som utgör ett hot mot den turkiska säkerheten. Ja, vad ska vi säga egentligen? Det är bedrövligt och ingenting annat. Sådär. Och det här med att konfrontera och hantera sin egen okunskap, det gör ju ont. Alltså, det gör ont när knoppar brister helt enkelt. Och vägen framåt, det är ju inte någon fluffig, rosa, jag vet inte vad alltså. Nej, det är ju inte så. Visdom är hela ett lidande punkt, alltså punkt slut alltså. Punkt fan slut nu alltså. Ja, ja. Och som sagt, ja. Today we pay tribute and show solidarity with the victims of terrorism and their families around the globe. Ja. Offer för terrorismen dagen, Ann Linde alltså. Man undrar ju alltså. Hur uppenbart ska man behöva göra det här för att svenska befolkningen ska förstå att de är grundlurade sedan födseln i en större utsträckning än vad man förstår nu i alla fall? Det kan man ju undra. Ja, vi verkar komma närmare och närmare den situationen där ingen är ansvarig för vad de har gjort. Alltså, men vi är alla ansvariga för vad någon annan gjorde. Det är ju lite speciellt, det får man ju säga i dagens läge faktiskt. Jaha. Och som sagt, det här med hälsosystem där läkarna får betalt när folket är friska.
Det verkar inte så dumt. I samband med stora övningar och transport av tunga stridsfordon behövs militärpolisen för att reglera trafiken. Då är det viktigt att syna att vi har tillgång till olika fordon som Mercedes G-klass och Sprint, liksom bepansrade galten då och sådana där. Och en och annan ny Volvo-bil och sådana här prylar också. Mm. Det kan ju vara bra att ha. Vad det kommer tunga fordon där. Ja. Ja. Det var väl någon som hade någon idé om det där, tror jag, i kommentatorsfältet. Hermansson hade en, de smyger in i riket som älvorna i den trollska dimman. Tidigt om morgonen när de sovande drömmer om sitt paradis. Ja, det är sant alltså. Och ja, försvarsmakten åker även med Westins buss från cityterminalen på förmiddagen, såg jag idag. Ja, min sann alltså. Ja, full kontroll på befolkningen, ja, kan det ha något med det att göra? Jaha, finns det militärpoliser också, undrar någon då som... Ja, det är ju Myrberg från då Estonia Myrberg. Som undrar det. Ja, det gör det ju faktiskt. Alltså. Och vilken, under vilken åklagare lyder de då? Alltså? Ja. Ja. Kanske USAs åklagarkammare. Det måste ju ändå vara så att den svenska militären måste vara hyfsat medgörlig just nu, va? Ja. Med tanke på att den situation som Eriksson befinner sig i knappt att leka med. Ja. Och vad kan man säga, att det, landet är omringat eller, av militära fartyg. Mm. Det där med valinterferensen, det blir och det blir, och det kunde ju aldrig varit så att liksom, ja, i det här Swedish Kings of Cyber War till exempel kan man ju faktiskt läsa att det är ju liksom gjort det, eller hackriggningen, så är det gjort för att det ska se ut som det är någon annan, va, som gör det där. Mm. Och det är väl aldrig möjligt alltså att svenskarna skulle, eller Ericsson skulle ha lyckats med att infiltrera i Kina så mycket. Mm. På ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter kanske. Mm. Det vill säga Kina får skulden för det där. Mm. Och den fällan gick man alltså i, alltså. Mm. Från Investors sida. Investor svalde betet. Sådär. Mm. Så det var ju planerat innan de svalde betet. Alltså då hade det varit en vanlig munsbit som man hade. Liksom. Nu var det ett bete. Satt en krok på det här. Det var ju lite otur faktiskt. Det måste man ju säga. Ja. Och ja, vad ska man säga. En del blir ju mer eller mindre glada nu när det kommer fram hur det här är då. Och ja. Som sagt. Militär ledning, amerikansk sådan alltså. Det är ju lite speciellt. Mm. Men om vi går med i NATO, alla skriker som är i NATO, så kan det inte vara. Ja, men då så. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig, helt enkelt. Det kan komma surt efter alltså. Och som sagt, S öppnar för att bygga ut kärnkraften och ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är här nu, faktiskt. Och det är ju inte mycket att be för, faktiskt, heller. Och ja, med det, kära vänner, så vi kan ju hålla på så här till fan kommer och hämtar oss. Och jag håller på och leta reda på det där. Och, men det finns en sida som heter sweroots.com alltså. Och det finns en massa olika saker som är bra att tänka på nu alltså. Mm. Texas Instruments till exempel. Hur mycket inflytande har de här svenska intressena utverkat under hur lång tid egentligen? Mm. Varför, hur kom det sig att Gustav den tredje brydde sig om det där egentligen ens? Vad berodde det på? Mm. Det är ju märkligt. Eller så är det ju inte det alltså. Och som sagt, vi är tillbaka i början igen då. Och
saker som är bra att känna till alltså. Våren 1906 ansökte Birkeland, Marcus och Knut Wallenberg om mycket pengar för att hitta en metod att utnyttja kärnkraft. Alltså det här är då storleksordningen 40 år innan de fick stil på den här atombomben. Ja, han skriver: det största industriella problemet som någonsin har presenterats sig för mig. Målet är att få mer energi från ett kilo järn än vad du för närvarande får från 100 000 kilo kol. Ansökan baserades på en upptäckt han just gjort. Wallenberg var mycket intresserad men ville avvakta med ett slutligt svar till som återhämtade sig lite från vad det satsat på Norsk Hydro. Och sen dog Birkeland och sen. Men Wallenberg tog upp det här ju sen lite grann så där i Ljungaverk då så där. Mm. Och de hade inte begripit det där med verka utan att synas överhuvudtaget. Och Bofors tillverkar inte kanoner åt grupp på licens efter första världskriget. Kom igen nu för fan. Ja, och det här 1906 där då. Ja, vad var han? Vad höll han husen så? Vad var Japan? Fanns det någon annan som var i Japan där omkring och skrev några avtal? Ja, skrev avtal med Kina till exempel också. Mm. Ja, det fanns det ju. Och i Japan fanns det ju den här Hirohito- familjen, ja. Serafimerordens beprydd. Mm. Ja. Ja, ja. Ja, det är ju fantastiskt det där alltså. Och ja, den svenskägda grunden för de ryska kärnvapnen. Jaha. Ja. I Ny Teknik. Gammal artikel som la upp där igen, tror jag. Det har alltid funnits där, alltså om man har vetat vad man ska leta. Den stora grejen med det här, det är ju att sålla informationen. Sålla bort information. Är det som det? Informationsflödet är för stort för att kunna ta in allt som man får. Det är ju helt självklart. Så det är sållningen som är det bästa, filtrerna så att säga. Sen gäller det att inte ha för mycket filter, för då blir det fel åt andra hållet också. Jaha, och den sanna storyn om Planned Parenthood och Margaret Sanger. Ja, som sagt, nu har inte jag sett det där YouTube-klippet, men jag kan säga så här att vi har en ungefär, man kan googla eller söka på Margaret Sanger på bloggen. Så ja, som sagt, däremot är jag inte helt säker på att alla amerikaner har så här jättestor kontroll på, ja, RFSL och sådana här grejer alltså. Men däremot så kommer det säkert till att många nu alltså kommer att upptäcka vad det här är för någonting, och när de hittar samma jävla gäng i samma, ja, situation, ja, då är det ju som det är då. Och den hedliga svensken, det börjar bli något helt för jävligt alltså. Det är ju bara så alltså. Hela världen börjar se att det där stämmer ju inte så där jättebra alltså. Och i 20 års tid då, det här är i Svenska Dagbladet här i fredags va? Blir det väl. I 20 års tid har en sekvens från Peter Jacksons filmatisering av Sagan om ringen fungerat som den perfekta illustrationen till det där skälvande ögonblicket när girighet och förnuft duellerar i frontalloben. Bilbo i skådespelaren Ian Holms tappning är precis på väg att lämna över härskarringen till Gandalf när han plötsligt stannar i steget. Blicken letar sig mot den släta guldringen och så säger han med lite darr på stämman: ja, när allt kommer omkring alltså, varför skulle jag inte behålla den liksom? Nu påstår jag inte för all del inte att anonyma donationer till politiska partier är synonymt med maktens ringar eller att våra folkvalda är hober, men scenen kommer till mig efter Kalla faktas uppmärksammade reportage om partiernas hemliga pengar. Hur mycket är man beredd att riskera för stilla sitt begär, och vad tycker man sig själv har rätt
till alltså. Det finns något djupt fascinerande i hur lättvindigt partierna var beredda för att trycka ner handen i en syltburk som kallar faktaredaktionen sträckte fram. Det räckte med en påhittad affärsman, att en påhittad affärsman erbjöd 500 000 anonymt för att de kristallklara reglerna för donationer till politiska partier skulle förvandlas till en gråzon, som Kristdemokraternas partisekreterare Peter Kullgren uttrycker saken, alltså det. Nu var de förvisso inte ensamma om att sölja de här fingrarna. Moderaterna, Socialdemokraterna, Liberalerna, Sverigedemokraterna försökte alla komma åt pengarna. Någon förslog ett bulvanupplägg, en annan tipsare om att köpa ett stort antal av partiets lotter. Allt för att runda insynsgränsen på ett halvt prisbasbelopp. Och så har vi Liberalerna som hade den kreativa idén att ta in en extern konsult alltså. Sven Dahl, chefredaktör för Timbro-magasinet Smedjan, föreslog först att han skulle fakturera affärsmannen summan och sedan själv skänka den till partiet. Sen tänkte han ett varv till och insåg att han skulle slippa betala moms om man fick pengarna som en gåva istället. Det fordras en viss je ne sais quoi för att både lyckas ducka för reglerna om insyn och transparens och slippa skatta för arbetsinsatsen. Någon med vassare tunga kanske skulle säga att det var imponerande skrupellöst alltså. Ja, den där gråzonen är inte nödvändigtvis brottslig, men inte heller etiskt försvarbart, illustrerar en blind fläck i vår självuppfattning. Vi har länge närt idén om en unik statsbildning där ett land där hederlighet och transparens, rationalitet står högst i kurs. Men uppenbarligen är vi inte bättre än tillfället gör oss alltså. Och i Transparency Internationals årliga genomgångar av korruption i världen hamnar Sverige förvisso på fjärde plats över världens minst korrupta länder. Men där våra nordiska grannländer klättrar på listan har vi legat på samma nivå sedan 2018. Man konstaterar också att de problem som finns främst är kopplade till jäv och nepotism. Fenomen som borde vara betydligt svårare att mäta än, säg, rena mutor, och i EUs korruptionsbarometer säger en tredjedel av de tillfrågade svenskarna att korruptionen ökar i landet. Ja, då kan man ju säga att medvetenheten om den ökar i alla fall. Om den ökar eller inte kan man ju inte veta om man inte är medveten om det. Nej. Det är ju det. Ja, så tonar bilden av ett skuggrike fram. Där gamla vänskapsband, kontakter och intressen väger tyngre än samhällets bästa. Ett old boys network som Hayanat Ibrahim, generalsekreterare på Institut mot mutor, kallar det. Mellanmjölkskorruption skulle det kanske kunna heta på svenska. Det här var i Svenska Dagbladet. Och det hade naturligtvis inte varit komilfå. Ja, vad ska vi säga, för 3 veckor sedan eller? Ja, det är dags nu helt enkelt. Det är dags, så jävla dags. Och Joe Biden gör klart för amerikanerna att det är Kina som är grejen. Det är ett Kina där ett fåtal svenskar på ett brutalt vis har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Och eftersom det inte är någon obetydlig faktor, det talar om, nej. Utan det handlar om ett nationellt säkerhetsintresse. Jag ser man på er. Som det kan bli här i världen. Mycket speciellt. Michael Flynn kliver fram i ljuset. Och då kan vi väl säga, då har vi nog kommit rätt långt runt det här. Och ja, en rådgivande på jordbruksdepartementet i USA. Ja. Står där med fingrarna i burken. Med ett kinesiskt kommunistiskt parti. Ja. Det är pandaaktigt skulle man nästan kunna säga. Det är många saker. Och fortfarande så vill inte alla riktigt ändå alltså. Ja, det är speciellt värre, och vi är ju värst på fotbollsmuter i hela världen va. Och det här med att publicera resultaten på förhand.
Sa inte den här, vi publicerar ju det, med, ja, han som pratade om Stockholmsbyråkratin alltså, som har förstört Europa i 350 år. Det har ju snällt sagt av honom, men vi fattar vad han menar liksom. Ja, vi behöver inte tjattra oss bakåt sådär. Ja, ja. Det är, ja, de hade lite tur och gissade, säger man där på, men det är fortfarande, så är det som det är helt enkelt. Och jag vet inte, faktiskt, det är fantastiskt. Det är hur otroligt som helst alltså. Ni är fantastiska. Det här blir så jävla bra. Och vi får väl anse den här veckan därmed inledd då. Och det är ju en vecka som kommer att bli någonting att minnas. Det kan ni vara helt jävla säkra på. Och därmed så önskar jag er en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Och tänk på, det här kommer gå helt jävla bra.